Fredagen den 22 april. Klockan är 1.30 på natten. Och vi åker in i Norge. Ännu mer på det hela här. Klockan 3 på natten kommer vi till vandrarhemmet. Det är på morgonen, kanske på halv 9 när vi är ute på strappatsen. Kanske man lär upp en hel del. Munkå, 12 minuters intervaller här nu, och varannan vagn går till Munkål och vänder. Så kommer det att vara hela dagen fram till klockan 18 ikväll. Slipers för en månads körning.
gått runt ett varv.
Trondheims vandrarhem. April. 22. Fredagen är 22. Ingen behöver det. Vi befinner oss just nu här och ska alltså ta spårvagnen och åka in genom stan här. Åka bort här och sen ner till Munkvård. Det var lite... Ta reklamen i bakgrunden. Minus 7 just nu. Det blåser en småspik. Till höger ute långsamt. Rött torskljus.
Thank you.
Det är gott. Ja. Från dagen till munken. Ja, det tog lite grann. Ja, oja. Det är en bred dag. Thank you.
får inga biljetter. Jag är borta. Jag kommer där. Det var ingen. Ja, det är ingen av dem. Det är perfekt. Thank you.
Thank you.
Jag hade inte tryckt för länge sedan. Beautiful.
Thank you.
Radio Fremsnitt. Jag gick nämnt vår ansvarig redaktör, Terje Østhus. Programmet här startade lite lågt, men det vill ha en enorm stigning. Nu ska vi dra det lite mer i gång. Få folk lite mer med. Vi ska ha inringningar. Jag gick nämnt. Vi har också idag liggande gavekort som vi rundhånda delar ut till. Alla som inte är riktigt våken, gny sövn ut av ögon. Ta en extra slurk av kaffe och tänk gott efter. Hvordan døde Ricky Nelson? Ring inn 52 12 00. Mary Lou, goodbye heart, sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I do, Mary Lou, we never part, so hello Mary Lou, goodbye heart. You pass me by one sunny day, flash those big brown eyes my way, and ooh, I wanted you forevermore. Now I'm not one that gets around, swear my feet stuck to the ground, and though I never did meet you before, I said hello, Mary Lou. Goodbye, sweet Mary Lou. So hello, Mary Lou, goodbye heart. I saw your lips, I heard your voice. Believe me, I just had no choice. While make me stay away, I thought about a moonlit night, arms around you good and tight. That's all I had to see for me to say, hey, hey, hello, Mary Lou. Goodbye, heart, sweet Mary Lou, I'm so in love with you. I knew, Mary Lou, we never part, so hello. Hello Mary Lou med Ricky Nelson. Vi har plockat fram en låt till om Ricky Nelson, och medan vi spelar den så är det framdeles som...
sätt vi, i och med att det programmet är helt enkelt politik och musik, så kommer vi kanske en gång vinna lite politiskt prat. Och alla som har det minst intresse av politik och kanske också lite politik och älskade sig till vänster i det sista så har... Enkelte personer på venstresiden i norsk politikk drakker konsekvent ned på faktisk konsekvens. Det var et mål, det var et utstilling, det var et utstilling, det var et demonstrasjon mot ambassaden, steinkassen, nasjonalen, og en muslimsk familie som får norsk statsborgerskap søker at barna blir blitt, og da helst en av de hjemlandene. I hvert fall ikke med nordmenn, for nordmennene er med vantro, de nyter alkohol, de spiser svinkjøttet og har en veldig lav moral. Så de viser en vei kristen og at det er avgående på rettighetsmål for nordmenn. Det er rasisme. Hvis noen for eksempel en asylsøker søker asyl i Danmark, så blir det da sjekket om grunnlaget for asylsøkningen i stedet, og myndighetshistorie til Holland-Kraien. Jeg handler da videre til Sverige, og blir sjekket av myndighetene her, får beskjed om å dra hjem. Han drar til Norge, og også her, helt vidt det hadde gjort at grunnlaget for asyl er ikke det stedet. Staten må da legge ut en masse penger, og sende hjem til hjemlandet, og man må forlate landet, fordel for et reelle asylsøkere. Men...
för det är som jaktsson där idag. För det är ju första nej idag. Thank you.
Klockan är nu 16.05, lördagen den 23 april 1988. Du kryper i 40 km hem där.